Staden är ett konstverk. Ett konstverk under ständig förnyelse. Drömmen om staden är en hyllning till Stockholm, Europas kulturhuvudstad 1998. Visas under jul- och nyårshelgen i Sveriges Television. Det är omöjligt att behålla honom ombord. Gå härifrån nu. Jag stannar här hur länge jag vill. Jag är så orolig för dig där, mamma. Nu räcker det. Inte ett ord om doktor Bergvall eller om Karl. Tror du verkligen att det är rätt tillfälle? På festen? Det kan inte bli mycket bättre. Uppriktigt sagt så börjar jag bli trött på det här. Deras intriger och falskspel.